Vädret kan växla snabbt upp i Sorva. Från vykortsfägring till snålblåspina där bara de ihärdigaste pimpelfiskarna håller ut. Ja, det är ju fiskeväder nu. Det ska vara lite grinigt. Då nappar det bra. Är det för soligt då är det för... Nu är för soldyrkare, nu är det för fiskare. Ganska friskt. Sorva-magasinet är Sveriges största fiskesjö och ett av de mest besökta rödingvattnen längst upp i norr. Men Sorvadammen med sitt 7 mil långa sjösystem är också Sveriges energirikaste vattenmagasin. I 4 etapper från 1919 till 1972 har dammarna i Sorva byggts allt högre. Men den väldiga Sorvadammen, den är över 70 meter på högsta stället. Den har också inneburit att stora områden lagts under vatten med svåra följder för människor och miljö. Rennäring och fiske, växtliv och djurliv har påverkats. Men Sorvadammen har också haft och har stor betydelse för att bygga vår välfärd. De som byggde dammen och arbetade här uppe gjorde det med stor möda och mycken slit och under svåra yttre förhållanden. Det skedde i väglös vildmark och i hjärtat av en nationalpark. Sorva är ett av 1900-talets märkligaste anläggararbeten i vårt land. Historien om Sorvadammen börjar egentligen med första världskriget. När Tyskland 1917 förklarade oinskränkt ubåtskrig, då drabbades även det neutrala Sverige av avspärrningar. Vi fick brist på mycket, bland annat spannmål, foder och gödningsämnen. Och det var förödande för hela landet. Sverige var ju alltjämt ett jordbrukarland. Matvarorna ransonerades. Det blev köer utanför livsmedelsbutikerna och runt om i landet demonstrerades det mot ransoneringskort och matbrist. Vi fick också ont om det stenkol som höll igång tåg och industrier och fotogenen sinade i miljontals fotogenlampor. Sverige var långt ifrån elektrifierat. Men det fanns en ljusglimt i denna mörka och dystra tid. Regeringen, en koalition av Socialdemokraterna och det liberala partiet, la 1918 fram ett förslag om att bygga en regleringsdamm uppe vid sjön Sorva, enligt ett förslag från det unga statliga verket Vattenfall. Dammen skulle magasinera vattnet från en lång rad sjöar för att året runt kunna ge jämn tillgång på vattenkraft för en utbyggnad av Porjus kraftstation och en helt ny kraftstation i Harsprånget, en mil nedanför Porjus. Flera industrier hade visat intresse av att etablera sig både i Porjus och i Harsprånget för att med stora insatser av elström ge sig på att förädla järnmalm och producera gödningsmedel. Alltså precis vad Sverige behövde. Och dessutom skulle elektrifieringen i norr få en ordentlig skjuts framåt. Mitt i kristidens elände presenterades dessa lysande framtidsprojekt och alla partier i riksdagen från vänster till höger var för en gångs skull helt eniga om tagen. Det fanns bara en hake. Dammen skulle byggas i Stora Sjöfallets nationalpark och i en nationalpark fick man inte ens bryta en kvist. Men en fortfarande helt enig regering och riksdag lyfte nu helt enkelt ut 120 av Stora Sjöfallets nationalparks 1500 kvadratkilometer för att ge plats åt dammen. Den skulle byggas en mil ovanför själva fallen, turisternas favoritmål.
Stora Sjöfallets fyra fall överlevde med minskad och reglerad vattentillgång. Tor Högdahl, sekreterare och redaktör i Svenska Naturskyddsföreningen, protesterade visserligen häftigt i en artikel, men Naturskyddsföreningens styrelse tog avstånd från hans protest. Alla remissinstanser sa ja, allt ifrån Lappfogda till Vetenskapsakademin som var huvudman för landets nationalparker och på den här tiden också företrädde naturskyddet. Lovorden och entusiasmen var stor för att bygga ut vattenkraften, Sveriges vita kol som den kallades. Carl Julius Anrik, sekreterare och redaktör i Svenska Turistföreningen, kallade det planerade dammbygget för ett storverk. Nu var det dags att skrida till verket. Man kan ju säga att Sorma var faktiskt öde och tom när Vattenfall började. Det var som då vår Herre började att skapa jorden. Det fanns ingenting. En liten torrkåta var den nere vid den nedre kajen. Och arbetschefen blev ju Hennel alltså i Sorma. Och Hennel var ju en mycket passande man där, för det var en sån där hårding där. Han var ju inte vek precis. Lite folkilsken ibland då. Och det behövdes det ju vara. Det var ju bara såna där gamla rallare och rallare som har varit ute på anlägg hela livet. Det var ju inte något söndagsbarn precis inte. De första bostäderna i Sorva utgjordes av jordkojor och tält. Men pionjärandan fördrog tydligen det mesta när man med flaggan i topp nu öppnade nya territorier för att utvinna nyttigheter åt fosterlandet. Svårast de hade så var ju transporterna. Vet du, det var ju en massa hästar. Allting skulle köras med häst på vintern. Pråmar hade de ju skapliga, men de måste köra det mesta på vintern. Cementen det körde de på vintern. Och det var ju bortåt 100 hästar som drog på vintern ifrån Lusben. Och så upp. Och man kan säga att Sorva transporterna, det blev väl som mera med svordomar och fläsk och snus uppkört det där materialet. Allt det man tog med sig, det skulle vara framme, för att jag fick ett lapp av honom och jag tog ut det. Och jag stod ju för det varorna tills jag lämnade ifrån honom det. För tar jag bort, missade jag någonting på vägen, då fick jag betala själv. Så det var det. Normalvikten, vad var det då? Ja, 1000 kilo hade man på mestan för jämna. Men då fick hästarna slita ganska ont. Oj, de fick slita. Det fanns ju sådana hästdödare kan man säga. Häst som var pina hästarna som hemskt. Man hade ju lust att hoppa på dem, men man tog det ju inte. De spöjade ju hästarna, så det var någonting hemskt. På rekordtid byggdes ett helt nytt samhälle upp med bostadsbaracker, sjukhus, markintenterier och folkets hus. Det här är unika filmbilder från 1920. Nästan ingenting av det här finns kvar idag. Själva dammanläggningen skulle bestå av betongdammar med en hel serie av valv och täppa till Sorvajaures två utlopp i sjön Kortejaure vid östra och västra gren. Den sammanlagda längden skulle bli 370 meter. En så stor valldamm hade aldrig tidigare byggts i Sverige. På vintern fick man inte sällan börja dagen med att skotta upp schakten sedan snö och blåst svett fram över arbetsplatserna. Arbetsstyrkan varierade från 200 till 500 man. De allra flesta var män förutom ett par sjuksköterskor och arbetarhustru som städade i markinventerier och mässar. Tätt in på knutarna hade man storslagen natur och vilda djur. Ibland kanske allt för tätt. Kusken Melke Björk hade ibland vargar i hasorna. Men många gånger så hade man sällskap med dem i flera mil. Mellan Jaurekaska och
Och langa sågen, det följde de oss på kvällen då vi körde. Det var 7-8 vargar som for på sidan då. Följde oss hela tiden. Jag kom och körde på nätterna ibland och hade ta med fan inte en yxa eller någonting. Utan alldeles försvarslös var man. En teknisk nymodighet som utnyttjades här uppe var trådlös telegrafi. Radiotelegrafistationer fanns bara på ett fåtal platser i Sverige och de var huvudsakligen inriktade på sjötrafik. Men Porjus och Sorva försågs med varsin anläggning inrymd i enkla träskjul. Telegrammen handlade om allt från arbetsorder och väderprognoser för flyget till instruktioner från doktor Wikberg i Porjus till sjuksköterskorna i Sorva. Men ännu märkligare var den flygtrafik som bedrevs mellan Porjus och Sorva. Världens nordligaste och en av flyghistoriens första reguljära flyglinjer. En engelsk stridspilot ställde upp med sitt flygplan som med lite retusch fick svenskt medborgarskap. Flygplansflottan och personalen utökades snart och i Porjus byggdes en pampig hangar. Flyglinjen drevs från 1920 i nära 3 år och har gått till flyghistorien. Man fraktade över 1000 personer och gjorde nära 900 turer. Det är en sensationellt hög siffra med tanke på det svåra och ombytliga väder som rådde. Mitt i den sjudande aktiviteten i Sorva drabbade Sverige av efterkrigsdeflation och lågkonjunktur. De lysande industriplanerna i Porjus och Harsprånget gick upp i rök. Och i Harsprånget, där Vattenfall till och med börjat bygga en kraftstation, avbröts arbetet trots massiva protester. Och uppe i Sorva avslutades dammbygget när man nått en höjd av 9 meter istället för planerade 13 meter. När tillväxten stannade i Sverige, då slutade också Sorvadammen att växa. För gott, trodde många. Men 14 år senare skulle vattenrallarna dra upp till Sorva igen. Dammbygget hade avbrutits för att industrin inte flyttade norrut, upp till kraften. Men 14 år senare hade det blivit möjligt att istället flytta kraften söderut. 30-talsdepressionen var förbi och elektriciteten blev en av de viktigaste grundbultarna nu när folkhemmet skulle byggas. Men då behövde Porjus kraftstation byggas ut och det i sin tur gjorde att Sorvadammen måste kunna lagra ännu mer energi. Under vintern kunde Porjus inte utnyttjas fullt ut på grund av vattenbrist. Fortfarande saknades väg upp till Sorva. Hästar, mannakraft och pråmar var alltjämt pålitligaste transportmedlen. På områden mellan forsarna, som vid Stora Sjöfallet, fick man lasta om, ibland med hjälp av enkla vinschar, och frakta på utlagda smala järnvägsspår, depåvelbanor. På 150 man arbetade i Sorva. 10 000 hade sökt jobb trots det avlägsna och kylslagna läget. Du kom ju från en helt annan del av Sverige där klimatet är vänligare och mildare på alla sätt. Hur klarade du den här perioden här då? Ja, det var väl bara att hänga med. Man visste ju det. Alltså, det hette ju så att här ska inte morsgrisar göra sig besvär alltså. Och man visste ju det att om inte man trivde så var det bara att åka hem till mamma. Det hette det faktiskt så alltså. Och det var väl att bita ihop och hänga med. I februari 1938 fick man bita ihop lite extra.
det blev en snöväder som höll på dag efter dag. Så det kom inte upp någonting. Så den 1 februari var vi helt utan mat. Och det var ju flera dagar. Vi fick faktiskt slå igen jobbet här. Och så småningom så fick vi rekvirera mat med flygambulansen ifrån Porjus. Det var ganska dramatiskt. Och det enda vi kunde göra då var att där det var något sån här is, där la vi isnot under för att få fisk alltså. Men det var några dagar som vi faktiskt inte fick mat riktigt alls. Piloten blev något av en hjälte i Sorva och i tidningarna. 1941 var höjningen av dammarna klar, men det räckte inte. Andra världskriget hade nu brutit ut och precis som under det första var alla partier eniga om att det var extra angeläget att satsa på inhemsk energiförsörjning. Och dessutom hade riksdagen gett klartecken för ett stort energislukande järnverk i Luleå, NJA. Sorva blev allt viktigare. De två dammarna höjdes och förlängdes och dessutom byggde man en tredje damm mellan de två tidigare. Som mest arbetade 350 man här. En av dem var Göran Eriksson. Maten var ju väldigt dålig. Då vi gick ut på morgonen fick vi en kopp kaffe och en bullskiva. Till frukost fick vi i regel havregrynsvälling och två skivor hårt bröd, två bitar hårt bröd. Och till middag till exempel, det har jag fått verifierat och jag har talat med gamla kökspersonalen att det kunde bestå av potatis, tre ansjovisar och två bitar bröd. Mer var det inte. Och första julhelgen då jag for hem, då hade jag sån jäkla stor mage. Och jag tänkte, hur ska det här nu gå då jag kommer hem och får äta kanske lite bättre mat. Men den försvann då, det var ju bara vatten i kroppen. Det var ju ingen näring och det kunde ju inte bli heller utan sån där mat. Men klagar ni inte på maten då? Jo, vi klagade ju högljutt och en dag så var det matstrejk. Och då, den som gastade mest eller var ivrigast, det var en grovarbetare från Sandträsk. Och då fick han avsked kring lunchdags. Men då la vi ner arbetet allihopa till dess att de tog tillbaka honom. Men det har inte varit det något bättre mat, det var det ju inte. Men vi visar i alla fall vårt missnöje. Nu fanns det också gott om militärer här uppe. En av dem var Stig Synnergren. Sorva var viktigt även ur militär synpunkt. Följderna av om dammen skulle brista eller bli bombat var ju vad som skulle hända ner efter hela Luleälven, ända ner till Luleå. Och därför hade man från försvarets sida luftvärn uppe på i Sorva av naturliga skäl. Vi var vid ett gäng, 4-5 stycken, som gick och plockade hjortron. Och då vi går upp efter strandbrinken där, då får vi höra ambulansen kommer. Och honom kände vi, för han brukar ju ha mat med sig, då han kom tom upp. Flygambulansen, jo. Och då kom han upp ifrån sjöan och hade hämtat en lappkubbe som var sjuk. Och så får vi se att det kommer en massa spårljus runt ambulansen. Och vi tänkte, det har vi aldrig sett förut. Vi hade aldrig sett att de sköt någonting sånt där förut. Så det måste vara någon tysk då som kom. Men å andra sidan kände vi igen ambulansen. Och då vi kommer hem då senare på kvällen då får vi höra att de hade skjutit genom vingen på den. Och han stannade där då i flera timmar och bara skällde flygaren och det var ju helt naturligt. Och det hela berodde på att kaptenen som var chef för vaktstyrkan där, han var också och plockade hjortron. Så han hade ju glömt bort att säga till att nu kommer ambulansen förbi här. I Sorva upprättades också en förläggning för de hundratals flyktingar som kom över fjället från Norge.
Det fanns ju ingen väg, ingenting. Utan ända till Porjus måste de ta sig på skidor. Eller de som inte kunde det fick till och med åka i några av våra hönspann. Och så låg en hel del sjuka i Sorva. Och det var stor tur att han som var chef uppe i Sorva, Stambaks, han hade en dotter som var sjuksköterska som hade kommit hem. Och det var hon som under de här 6 månaderna i stort sett skötte alla de här oerhört svåra kylskador och annat som människor hade. Hur kommer det sig att man valde Sorva som flyktingförläggning? Ja, det fanns ju fullt med baracker från byggnationen. De var inte, så det var ingen brist. Och det fanns möjlighet att värma upp allt det där. Ved fanns och allting sånt där. I juli 1944 var det dags för den högtidliga invigningen. Ett 90-tal prominenta personer transporterades upp till Sorva. Sista biten i båt med servering. I inbjudan stod att varma kläder och grova skor erfordras vid färden till Sorva. Kommunikationsminister Gustav Andersson i samlingsregeringen höll tal, och de vid invigningar av energianläggningar vanligen fosterländska brösttonerna, de blev i krigets skugga extra djupa, och en militärorkester spelade Sverige, Sverige, fosterland. Och då hade jag ju inga kläder till invigningen. Så då måste jag börja underhandla, och det gick ganska bra. Den som lånade mig ett par byxor, han fick min pilsner. Och den som lånade mig en kavaj, han fick mina snapsar. Så jag var faktiskt ganska snyggt klädd där. Så var då den nu 24 meter höga Sorvadammen äntligen invigd. Och även pressen tog fram de stora orden. Efter kriget kunde byggandet av folkhemmet ta fart, och för det blev tillgången på el allt viktigare. Under 1950- och 60-talet byggdes vattenkraften ut som aldrig tidigare i Sverige, även om naturskyddsorganisationer protesterade och tyckte att man skulle lämna älvarna i fred, för snart var atomkraften, alltså kärnkraften, här, och den skulle lösa alla energiproblem. Luleälven var nu på väg att bli Sveriges främsta kraftälv med en rad kraftverk från Porjus och ner till Boden. Men de gamla valldammarna i Sorva var slitna och otillräckliga. Man hade till och med försökt förstärka dem med plast. Men vad sa ni gamla vattenrallare då när man kom med plast här? Ja, Vattenfall har ju mixat dem med mycket, så ingenting förvånar oss väl egentligen. Det där var ju någonting nytt. Nu var väl dammen i nog så dåligt skick när man började med det här, så småningom beslöt man ju att bygga en ny då, med en annorlunda teknik. Den nya regleringen krävde större magasin, och större magasin krävde då en högre damm. Under tiden har det kommit fram att man förlitar sig på sten- och jordfyllningsdammar där jord utgör själva tätningen. Till skillnad från tidigare då man litade bara på betong och stål och trä och sånt. Så nu kunde man alltså bygga sten- och jordfyllningsdammar. Och när man ska bygga så stort är det mycket billigare. Jobbet med den nya dammen i Sorva kombinerades med 2 tunnelarbeten, och en ny kraftstation byggdes i Vietas, några kilometer därifrån. Kraftstationen skulle få vatten genom en tunnel, dels från en ny regleringsdamm i Satisjaure och dels från Sorva.
Senare tillkom ytterligare en Sorvatunnel. Och nu var arbetsförhållandena helt annorlunda. Jag jämför ju då perioden 45 till 50 plus det här. Det var ju en väldig skillnad. Alltså, det var ju stora maskiner. Vi har ju, Ek har ju berättat sina lastmaskiner. Vi hade ju truckar som lastade 15 ton upp till 30 ton. Vi hade några som var 40 tons truckar som tog ut berget härifrån. Dammen byggdes med maskiner i allra högsta grad. Träarbete, maskin, formsättning och sånt, det var ju fortfarande delvis ett muskelarbete. Men även där kom ju kranarna till som underlättade transporter och så vidare i höjd. Men det var inte bara arbetsförhållandena som hade förändrats. Boendeformen organiserades ju i samråd med fackföreningen på det viset att man inte skulle bygga som tidigare några större anläggarsamhällen där familjerna flyttade upp, eftersom man hade stora anläggarsamhällen i Mässare och i Vollerim, de gamla byggena. Och bilen hade börjat bli mer och mer vanlig, så man tillsammans med fackföreningen beslöt man att här skulle bli veckopendling. Ungkarsförläggningar, och folk åkte upp under, arbetade här under veckan och återvände till sina hem, huvudsakligen till att börja med i Mässare och i Vollerim till att börja med. Under arbetsveckan bodde de flesta i Vietas, men också i tre nybyggda baracker i Sorva. Tjänstemännen hade enmansrum. Jag hade själv tvårumslägenhet. Mina närmaste män hade rum med kokvrå, och tjänstemännen hade enmansrum och arbetarna bodde i tvåmansförläggning. Men allt det där var alltså liksom, hade man gått igenom innan. Alltså det här är den standarden vi ska ha. Accepterades. Sorva skulle till skillnad från de gamla dammarna bli ett flerårsmagasin med en högsta höjd av 70 meter. Vattennivån kunde variera med drygt 30 meter, det vill säga över 3 gånger mer än i den äldsta dammen. Nu rensade man också de områden som skulle överdämmas, något som man gravt försummat inför tidigare regleringar. Sorvamagasinet var ett av de första regleringsmagasin som vi byggde här i landet, och vi hade då inte reda på så mycket vad som krävdes i sådana sammanhang. Bland annat så krävde ingen där uppe att man skulle röja dämningsområdena. Och det har man ju efteråt funnit att det var en väldigt stor nackdel. Men då dämde man alltså över träd, det var fjällbjörkskog, tall, gran och så vidare. Och sen efter några år fick man den erfarenheten att isen bröt ju ner denna skog, så att man fick en oändlig massa skrot, virke, sönderbrutna träd som flytt omkring i magasinet, och fisket blev svårt. Det blev svårt att åka båt ordentligt där uppe. Inte ens när man gjorde andra dämningen hade man då klart för sig hur allvarligt detta var, utan även den gjordes med relativt dålig röjning. Under slutet på 60-talet och fram till 72, då den sista dämningen blev klar, så hade vi flera hundra man liggande där uppe varje sommar på röjningsarbete. Och sammanlagt kostade vi de åren på en 10-12 miljoner kronor på röjningsarbete. 50 miljoner kronor har också betalats ut som ersättning för den skada på rennäring och fiske som regleringarna fört med sig. Stora belopp har också gått till sakägaren nedströms dammen längs älven. Den el som kraftverken i Luleälven producerar och som får sitt vatten från Sorvadammen uppfyller de krav som Svenska Naturskyddsföreningen har på bra miljöval. Arbetena i Sorva och Vietas gjorde att man nu till sist också byggde en väg upp till Sorva för att man under mer mänskliga förhållanden skulle kunna genomföra transporterna. Vägen västerut fick sitt namn efter en populär tv-serie på 60-talet. Vägen bjuder på många vackra vyer, för att uttrycka det banalt men korrekt. Sveriges vackraste bilväg, menar många. Två dammvakter med sina familjer hade skött den gamla betongdammen.
Med den nya stenfyllningsdammen behövdes inga dammvakter längre. Jag hann ju få uppleva, man säger då, två epoker. Den ena gick ju i graven och den andra kom ju den nya. I och med vägen kom så skedde ju en dramatisk förändring på levnadsförhållanden där uppe. Vi hade ju även två små kraftstationer för att kunna sköta luckor och allting sånt för att reglera vatten och värme för avisningar på vintern. Så det, då hade vi ju kraftstationer dels som vi skulle se till att de snurra. Vi var ju helt beroende, vi hade ju ingen kraft utifrån, utan det var ju för att driva det här. Sen var det då vattenavläsningar, sen hade vi ju även andra sysslor. Vi hade ju flyttningar förbi där, alltså samerna skulle ju förbi med sina båtar. Vi hade ett spel, vi skulle se till att båtarna kunde passera mellan de här sjöarna. Det var en otrolig massa jobb. Sen hade vi även väderleksuppgifter och såna här saker. Och sen skulle vi då i första hand, om det hände någonting, försöka reparera själva, klara oss innan, för annars skulle man ju rekvirera upp folk här med flyg och grejer, utan det gällde ju att försöka klara oss så långt som möjligt själva. Och det var ju spännande egentligen. Man fick ju göra allt. Dammvaktstjänsten drogs in 1970, men lugnet och friden i den nu avfolkade Sorva vägrade infinna sig. I oktober 1983 kom ett dramatiskt larm. Ja, jag skulle ut på ut och dass. Stod halva dass i vatten. Det rann vatten på den tiden och den tiden. Då var det till min bas. Elias, han bodde där borta i Dollarhus. Och sa till honom, jag tror dammen läker. Han följde med mig och tittade. Och så ringde han åt Trippa, eller arbetschefen i Betes. Då tog de först. Blev det fart på dem då? På alla gubbar. Ett läckage hade uppstått ned till östra dammen och åstadkommit en sättning i dammkärnan. Såna här dammar, de läcker ibland. Va? Och det viktiga, det är ju att de inte brister. Så när den nu läckte så visade sig att den klarade att hantera det här läckaget utan att brista. Det var det viktiga. Men det är klart det är rätt att helst ska de inte läcka heller. Va? Och för att man ska klara det då så ska man ha, för att det inte ska läcka så ska man ha väldigt bra filter på nedströmssidan som ska förhindra att det tätande jorden i själva kärnan kan ta sig ut och på det viset skapa hål genom kärnan. Vilka åtgärder har man då satt in? Dels har vi byggt dem med särskilda marginaler. Dels så har vi en övervakning, alltså en mätning för att se hur mycket dammen rör sig. Om det läcker och så vidare, för att man ska kunna indikera direkt om det är någonting allvarligt på gång. Dessutom har vi folk som har ögon på dammen minst en gång i veckan eller minst en gång om dagen om magasinet nästan är fullt. Internationell statistik som finns har inte redovisat något fall där en damm av den här typen, nämligen en stenfyllningsdamm grundlagd direkt på berg, och i vårt fall mycket bra berg. Inte i något fall har en sån damm brustit. Men hur gick det med ditt dassbesök då? Ja, det är, om inte annat så finns ju skogen nära. Och där behöver man inga dass. Stora Sjöfallet kan också leva upp när man som här måste spilla ut överskottsvatten. Men även om Stora Sjöfallet vanligen sinar så har turisterna mycket att se. Laponia, ett 20 mil långt område som inrymmer 5 nationalparker, utnämndes 1996 till världsarvsområde. Vägen västerut ger många möjligheter till avstamp in i detta unika område.
alla människor kan ju inte springa heller ute i fritt, utan det har ju öppnat sig möjlighet för människor som har svårare att färdas att komma in också. Mm. Och lugnt kunna se. Alltså, kan jag gå ur bilen och få titta, skrota lite och vara inne i den här fina naturen. Alltså, den möjligheten har ju kommit. Det är ju, den ska, får man inte förneka. Det är en positiv del också alltså. En av anhalterna längs vägen västerut är Sorba. Idag praktiskt taget återigen öde och tomt, som när Gud skapade jorden, för att citera Evert Tarnesk. Bara en handfull byggnader finns kvar. Vad tycker du om att så mycket är rivet bränt? Ja, det är klart att en del kanske inte hade gått att rädda, men man skulle titta på det här lite. Man har alltid haft bråttom, så fort man har gjort färdigt någonting när det var bygget, då skulle det rivas alltihop. Och det har ju visat sig att man kan ha kvar en hel del och man kan nyttja saker och ting. För att riva allt för mycket, då blir vi utan historia. Vi blir historielösa. Idag så vill man bara ha kvar kraftstationerna som alstrar energi och lämna ett bidrag i frågan om ekonomin och sådant. Och visst är väl det bra, att, men något av hur det såg ut när man byggde måste också finnas kvar. Två så kallade hundramansbaracker är nästan de enda byggnader som är bevarade idag. De ska nu rustas upp av Gällivare hembygdsförening. Ja, vi ville faktiskt gå tillbaka i historien så att det här ska se ut som det såg ut för 1920. Man ska kunna komma in i de här två husen och känna stämningen från 1920. Vi tar bort allt som tillhör dagens samhälle. Det är för att hylla de som har byggt dammen och som har bott här i Sorva. Vattenrallarna som har så att säga kämpat och byggt den här dammen. Det skulle gjutas några små fästen runt några pelare och grejer, och vi allihopa och formsätta och gjuta och greja, så att vi kunde rädda all cementen, men hårt var det. Men 26 timmar i ett skift, det vill man inte göra något mera på den maten som man fick där. Det var helt otroligt. Men andan var ju sån att var det katastrof så ställde vi upp allihopa.